Filma, sen mixar vi det. Jag sa. 1, 2, 3. När du är ner så jag är upp. Okej. Kom igen. Kom igen! Nej! 1, 2, nej! Okej, vänta. 1, 2, 3. Vi får mixa som dig blir röst sen. No lifer. Det där var så fint. Kom närmare. That booty. Kolla. Fint. YouTube nästa alltså. Hej då! Hej då.